نقطة يعني بعد تشرب نقطة. Okay, what else? I don't need to go. Nej, jag behöver inte träsvärd när jag har stensvärd. Var är du? Jaha, menar du? Är det det här? Ja. Piggy, piggy. Du. Ska du göra? Ja, jag märker det nedanför bäddet. Var har du stuckit? Jag tycker det är ett bär också. Är det här det bär? Lamor finns det. Ska du döda dem? Vad fasen? Vad gör du? Jag försöker rida. Men du har ingen sabel. Var är han? Var är du? Jag tyckte upp. Jag bara stannade borta vid staden. Jag går upp i ett annat, kanske samma värld, jag vet inte. Kanske ett annat. Ser du? Jag såg dig på din. Åh, oh, bra. Oj. Emil? Åh, ja. Ja, men det hade ju bara den. Ja. Kan man göra, ja, vi ska göra av nu. Nej, vi dödar dem allihopa. Och sen så tar vi en från ett husdjur någon gång. Fångar vi den. En gång. För jag vill göra... Okej, kan jag få ladder? Ja, visst väl. Jag har bara två stycken. Mister, mister. Där! Tre har du nu. Okej, vad finns det? Iron. Varför känns det som att det är så mycket svårt att hitta järn i det här? Ska vi bo upp i bergen? Nej. Oh, vad finns det där inne? Nej. Jag vet. Vad borde jag göra? Kan jag? Jag har en. Jaha, jag behöver en mer. Okej, mer kol. Bara en kol. Martin, jag gick ner där det finns en här fri mark. Jag väntar på dig, han går hem. Var är det? Var är fri mark? Där. Ska jag rätt? Går jag till rätt håll? Vet inte. Eller jag minns inte var jag gick. Minns inte. Gå dit, sväng där, stagga där och sen går du. Ja. Är det här? Ja, fri mark. Och så har vi det. Men jag vill ju mina också. Men jag vill också göra märken här uppe. Måste man ha crafting table för att göra... Det brukar bli något. För att göra svärd. För att göra facklor. För att titta, jag kan inte göra för att jag har kol. Du får att det står charcoal. Va? I det andra rummet? I andra rummet. Ja, men inte på min. Inte heller. Jag kan göra det. Va? Jag ser ingen charcoal. Jaha, var det en annan typ av lamp? Det är annan typ av kol. Men va? Inte det här normalt kol? Vad gör ni det? Har du flera olika faktorer? Det finns olika. Ja. Torchy. Okej, vi måste ner en grotta direkt. Eller slack. Vi ska kolla. Var finns det en grotta som vi kan gå ner och mina? Om vi inte hinner hitta en grotta, då är vi körda. Eller så slåss vi tills vi dör. Finns det inställningar som gör att man inte förlorar saker? Nej. Och varför är det så mörkt på den här? Var är du? Jag är här. Där vi var förut, tror jag. Var är du?
Nej, åh, varför lyser inte patronen? Var är du? Hjälp. Jag är ute. Utan Emil. Åh nej, var det du? Jag stannade still. Var det du? Bum. Var? Var? Åh, där. Var är du? Sätt upp någonting så man kan se. Var ungefär är du? Nej, kartan! Han fungerar. Där, ta din karta. Vi är på exakt samma ställe. Okej, jag kommer bygga upp nu, okej? Kan vi inte se varandra på kartan? Okej, vänta. Stanna precis där du är. Finns vattenzombisar i där? Då? Ja. Vad tror du? I din? Titta nu. Ser du en pelare som lyser? Ja, jag ser det. Det var bra. Där. Du får komma. Du är jättegärna välkommen till mitt hem. Eller vi kanske gör det underbart. Nu ser jag inte. Nu får jag glömma ner mig. Kom du? Ja. Där. Och så dödar vi dem när de kommer. Varför är natten så mycket läskigare här än vad det är på? Så, nu kan ni gå på mig. Det finns diorite. Ta det.